Niin, Det är inte sista larmet. Pipa i alla fall. Det är väl ett gott tecken. Hisslarm, nödlarm. Lite gammal, lite sliten och sådär tror jag. Med stålrör och sådär ska jag tro. Viksandgrind heter modellen. Jag tror de här grindarna kom till innan hissen i sig renoverades. Något annat som du tänker på som du inte, alltså som om du ska vara hård i din bedömning här? Oj. Det är liksom det är samma knappstiv på korknappen och sådana rute. Här ser jag att de har satt dit en kåldos och låst våning 6. Undrar om man kan hacka sig upp dit. Vissa styrsystem tillåter att man kan liksom hacka sig till gömda våningar genom att stoppa dem för tidigt. Men det är inte alla hissar som gör så. Jag tror inte man kan göra det på den här heller. Kanske är värt att prova. Jag vet inte. Upp till 5 alltså. Vi får se vad som händer. Ringvägen 127B. 1166 heter hissen. Thank you.
3 onödiga sekunder för att hissen låser upp sig. Inte bra, inte okej. Men det är lite andra roliga grejer som man kan prova på med den här hissen. Som tar liksom en extra åktur här och se. Det är liksom nödstoppat hissen och öppna grinden här. Men av någon konstig anledning så vill den inte låsa upp sig. Så jag kan inte få upp dörren här utan att liksom komma åt låskorven här inne. Så får man trycka ner handtaget med andra handen. Då kommer hon ut. Det är nog liksom bäst att få igång den här hissen. Nu gick den en gång av sig själv. Skulle jag nästan stoppat henne? Nej, du kan bara visa som att den är stängd. Jaha. Det är ganska kul att se den här riktiga stoppen här. Typ så här. Vad gör du? Så när jag stoppar hissen liksom och testar grejen och så här. Det är ju folk som jag har den här hissen så. Avslutar det så. Thank you.